Fredrik, CHL kvartsfinal 1 väntar. Hur har uppladdning och förberedelserna sett ut? Som vanligt, med lite video, tittat på motståndet naturligtvis. Jag har haft lite värmning. Men som vanligt, en bra uppladdning tycker jag. Det är schweiziska Genève Servette som ni kommer att ställas mot, av det ni sett från dem så här långt i turneringen. Vad har du att säga där? Ett väldigt skickligt lag. De är bra. Bra hemma. Jag har tittat på sista matchen de hade i CHL mot München. De är skickliga, jätteduktiga på att flytta puck, luriga, så det ska bli roligt. Lite annorlunda än vad vi möter mot i SHL, så det ska bli jätteskoj. Tredje gången ni ställs mot ett schweiziskt lag i turneringen, vad tycker du sticker ut mest hos dessa lag? Nej, men det är ju kvaliteten. De har ju kvalitet på väldigt många poster naturligtvis. Och det är en rolig hockey de spelar, fartfylld. De gillar ju att anfalla. Men det som sticker ut är ju skickligheten. Så de är duktiga. Lag från Schweiz som har tagit sig till CHL är väldigt duktiga. Och för Växjö Läckis del, när ni ställs mot den typen av spel och lag, hur kommer ni att möta upp motståndet på bästa sätt? Nej, men det är väl att spela vårat spel. Vi vet ju att struktur är bra mot sådana lag. Och för att vara med i matchen så gäller det att vi spelar vårt spel och det är strukturerat och känna igen de här signalerna som vi behöver när vi ska försvara, när vi ska gå till anfall och den här biten. Så det är väl egentligen samma tänk oavsett vilken motstånd vi möter, men vi fokar på vårt spel och naturligtvis så vet vi deras skicklighet och vilka killar som är mest skickliga i deras lag naturligtvis. Så det gäller att spela efter förutsättningar, veta vilka som är inne på isen när man möter dem. Och avslutningsvis, slutspel, kvartsfinal, hur ska det bli att få uppleva den typen av match ikväll? Det är alltid skoj att komma ner till Europa och man vet att det är väldigt, väldigt bra tryck på läktaren. Det är alltid roligt. Så vi fokuserar på det och ser det som en tändvätska också. Det är skoj när det är mycket folk på läktaren och det är alltid bra liv där nere. Så det är bra tändvätska för oss också. Tack så mycket Fredrik och stort lycka till ikväll. Tack så mycket.